Joakim och Magnus testar. Hej, nu ska vi testa sockerbageriets salmiakpastiller. Man ser det där, så gör man. Mm, måste klänsa munnen först innan. Och Magnus, du tycker inte om salmiak, va? Jo. Jaha, tyckte du så att du inte tyckte om salmiak? Men jag tycker inte om saltlakris. Jaha. Men, gud vad ful. Det ser ut som tegelstensbitar på något sätt. Det här skulle man använda skiffer. I modellskiffer. Ja, använda i någon sån här bygge. Kan du göra? Det blir väldigt... Man tappar dem lätt. De är väldigt lätta att tappa. Så håll i dem. Ja. Men vad fina. Ja. Gud vad roligt att göra ett helt golv av de här. Jag säger som så många andra har sagt till Magnus. Stoppa den i munnen. Oj, jag tror de skulle vara mjukare. Det smakar salmiak. Mm. Ja, det är ju salmiak 100%. Ja. Eller... Ja, men det här var helt okej. Okay. Ja, inte för salta. För mig, utan då, ja. Ja. Ja, men det är det. Ja, funkar. Helt okej. Okay. Funkar, absolut. Salmiakpastiller från sockerbageriet. Kanske... Paketet var ju kanske det finaste, tycker jag nästan. Ja. Joakim och Magnus.